not looking for the fifth potato handle. I found that. Det är många, som jag sa innan jag avbröt här, så var det många rövar. Vi kollar bara bort nu. Snett bakom mig till det här hållet, om vi är vänster för det tror jag. Så finns det många rumpor vi kollar på. Så det brukar jag göra medan sätten här. Dregla och fantasirunka till de rumporna som säger då. Ja, men nu kommer sista sätter det här. Så ser vi igår. Jag satte på 10, 9 kanske. Sen, ja, så får det fan vara nog med jävla rövning alltså. Alltid på gränsen, men det funkar den här gången också. Ja, låt oss se. Någon bänkledare. Ja, men det är fan verkar finnas bänkledare nu. Eller kanske inte. Kom igen nu. Kliver bergman. Mycket bra. Ja, jag ska köra klart mina priset här nu då. Jag tror jag lämnar dig på här, men jag kör. Det är ingen vet att stänga av dig bara sådär. Nu blockar jag stygnen för en kille bakom mig också. Mycket trevligt för honom säkert. Hoppas den här vinkeln funkar bra nu. Ja, vi kan prata igen först. Ja, vad fan händer nu? Vänta. Nej, bra. Jag är fortfarande i bild här. Ja, nu har jag kört... fem minuter tror jag. Jag ska köra klart sjätte här nu då. Så tretas på den här, så får jävla tag. Du får hänga med på ett till här. Sen då stänger jag av dig. Sen ska jag köra... Sista idag med cave-maskinen när man kör en hand på 20 rätt och lite lättare vikt. Bara för att liksom riktigt bränna sönder muskeln. Sen har du då kompletterande för bröstmaskinen då när man kör med maskinen och armbågarna ihop. Så jag ska köra efter här nu. Ja, nu kör jag efter här. Det kommer. Killen fick igång i programmet, han sa att om du kör det här i 5 år, sen är det fysik typ klar för resten av livet om du kör typ bara ett par gånger i veckan, efter det ungefär.
Jag försöker hålla upp det här i 5 år nu. Det blir en monster. Sen ska jag bara köra underhållning resten av mitt liv. Men jag har kört ett halvmål nu ungefär. Och jag ser resultat. Utan tvekan. Mitt mål är att bli starkare till släkten. Jag vet inte fan hur stark Björn är just nu, men jag hoppas att vara starkare än honom också. Om inte nu, så inom en kort framtid. Så vi får se hur det går. Mitt mål är att du, Björn, ska kunna gå på mig och bli nedbrutna av mig. Så att ni får se upp era skallerumskukar. Ja. Jag laddar inför set nummer 3 här nu. Jag har 2 kvar innan jag är klar med den här övningen. Sen de 2 sista övningarna är jävligt snabba. De ser om jag filmar dem eller inte. Jag kan inte göra det. Jag kanske filmar 1 set på varje. Om jag orkar. Ja, dags för set nummer 3.